stödjan med att jag står här uppe. Om du vill kan du sätta in en tia i donation hos missionär. Om du har någon som har pengar. Vad roligt! Get my Donald Trump sandwich! Probably the worst sandwich in the world! You have to try it! Ursäkta, jag skrattar så mycket, men det är så roligt! Get my Donald.